Vad är det svåraste med att vara bollrullare? Att veta vart man ska skicka bollen. Ja. Kan du beskriva vad då, vart man ska skicka bollen? Ja, för ibland så här... Man ska ju skicka bollen dit det blir tomt bollar. Det är kan man säga. Tre bollar som är i gång kan man säga. Och så varje som är på kortsidorna ska ha varsin boll och sen ska det vara en boll i spel också. Mm. Och då ska vi se till så att alla har bollar. Det kan vara lite knepigt. Ja. Ja, jag förstår det. Är det inte lite jobbigt också om det blir långa matcher? Jo. Vad har du för knep för att vara fokuserade då? Nej. Jo, vi gjorde det. Och göra någonting emellan matcherna och så. Ja. För att inte bli så... Man ska äta någonting. För att få energi.